Vi är på väg och ska handla lite och dagen börjar ju skitbra för jag har på mig mina nya skor som jag har köpt i min förra vlogg. Där är en hundbajs. Där är det hundbajs. Här är det hundbajs. Schysst. Nya skor. Jag vet inte ens hur jag ska få bort det. Kan ni sluta skratta? De skrattar. Nej, det var synd. Det var jättesynd. Ja, det var synd. Det luktar skit här. Vad är det för något? Det är bajs. Hundbajs på hela min nya sko. Säg som det är, du äter lakrits nu igen. Nej, och jag får inte ens bort det. Du kan bara kasta dem. Sluta nu. Du sticker till och med upp bajs på kanten. Jag måste kanske ta en bättre. Det är en så kallad kantbajsare. Nej, gå bort. Känner du inte lukten? Nej. Jag tror vi får kasta den här påsen nu. Men ja, fan, det är väl bara dra av gräs där ute. Nej, för det ligger ju i spåret som du ser. Och då drar man ju åt sidan. Nej, det är i spåret som sticker upp på sidan. Nu tycker jag man är lite nebbig här. Vi körde till Askim bärpresseri och vi har lite pant här som ska man in och sen så ska vi köpa mer saft tror jag, eller något, jag vet inte fasen. Jag ska inte köpa någonting. Tungt. Vi har gått in i interiöravdelningen här. Jag hittar det här doftljuset, luktar jättegott. Så jag ska ha två såna. Jag vill ha en ton, kan jag få en ton? Nej. Nej, det kan du inte. Men jag tror att jag ska köpa två såna här ljusstakar också. De var också fina ju. Det är ju till värmeljus, såna här små. Var den här fin? Nej. Jo, det tycker jag. Jag vill ha två. Jag tycker också att den är fin. Ja. Varför köper du en massa skit nu då? Ska inte du... De är ju billiga, de är ju fina. Ja, kan du sitta i dem där eller? Jag behöver ingen möbler när jag har ljusstakar. Nej. Den var ful. Nej. Det är en dricksflaska. Den är cool. Skitful. Den är cool. Natt. Fan, jag skulle inte ha något, men nu har jag hittat lite saker här ändå. Två ljusstakar och två ljus. Nu får vi gå och betala innan jag hittar mer. Baksäte. När man kommer hit och hunden är i baksäte, du ska vara... Oj, han har rivit gallret. Ja, jag vet. Han river sönder. Hunden! Vad gör du här? Vi har varit hemma ett tag nu. Jag har ätit lite choklad och chillat lite. Men nu så ska jag och pappa bort till... Frank, det är där jag ska hyra lägenheten i källaren där från 1 oktober. Men vi ska bort till han nu för att hämta några glasburkar. För mamma ska göra sylt och då behöver de glasburkarna. Och när vi ändå är där så tänkte jag att jag skulle visa er lite runt i lägenheten. Vad jag har för planer och hur mycket vi har målat och fixat och sådär. Så ni får följa med dit. Okej, så här kommer man in i hallen. De här väggarna ska målas om i samma som vardagsrummen. Ni kommer få se det sen. Så går vi vidare in här. Det här ska jag ha som sovrum. Så den där sängen, det är han som jag hyr av. Men den ska bort här sen. Så ska jag ha en dubbelsäng här. Och väggarna ska målas om till samma som jag ska ha i vardagsrummet. Och det här är ett sovrum till. Här ska väggarna också målas så att allt är i samma färg. Här tänkte jag att jag ska ha film och sminkrum. Alltså jag ska sätta mitt sminkbord någonstans här. Jag vet inte helt. Ni kommer att få en ny house tour sen när allt är möblerat och fint. För jag ska köpa massor med nya möbler hit för jag har ju inga möbler kvar. Här är toaletten med badkar och dusch. Och ja, här är köket. Det är den här färgen jag ska ha på väggarna överallt. Så det är inte helt färdigmålat här. Det här är bara grundat.
Och kylskåpet ska ju sättas in dit. Sen ska jag ha en spis där. Så det kommer nog att bli bra när det blir klart här. Och alla lister runt alla fönster ska målas vitt också. För det är den här färgen som jag ska ha i hela huset. Och det här är vardagsrummet nu. Så den här gula ska också målas i samma. Och sen, ja, ni förstår. Så här kommer jag flytta in. Imorgon så ska jag måla klart taket. Jag har ju börjat att måla vitt. Det fattas i köket och i hallen här borta. Men det kommer nog att bli bra. Det blir... Åh, försiktig! Vad rädd jag blev. Pappa skruvar ner lampan för jag ska måla taket. Åh, de bara sänds på mig. You are so chicken shit. Men nu ska vi hämta syltburkarna och sen åker vi hem igen så mamma kan göra sylt. Nu är mamma inne och fixar sylt och jag och pappa ska göra klart taket här under för det fattas en planka. Och sen, jag vet inte vad vi ska göra, men det är mycket kvar att göra på huset. Jag vet inte om vi ska börja på vindskivorna idag eller om vi börjar på det imorgon. Men vi startar här och sen ser vi hur långt vi kommer. Marco är med som vanligt, han är vår lilla kontrollant. Nej, men du kan ju spika om du vill. Ska du spika eller? Nej. Stor Stina satt på gärskon och sket. Grabbarna kom åt hitta. Så. Kant i kant. Ja. Där ja, så. Och kant i kant åt alla håll och papper. Ja, tar du. Ja, håll inte i den då. Nu ska ja, men det måste jag väl. Ja, men ska jag släppa taget lite. Om jag släpper då ramlar han ju ner. Så, kör! Ändå gött att ha leopardbuxa på dig! Kör! Talk to my own mind! Kör! Jaja. Magnus! Ta bort fingret från avtryckaren, tack. Kom nu, nu ska vi meta. Vadå? Kom nu, grabbar. Nu ska vi meta. Ja, du ser väl. Jag kan ta ögonmått, för jag är faktiskt ganska bra på det. Det brukar skilja bara 8 mm. Jag har ett streck där tumstocken slutar. Ja, det är ju lätt. Jag räcker ju. Ta stegen där borta, ett jävla mähä. På stegen. Nu ska vi meta. Aj! Jag tycker det är bra. Jag har på det. Och det är ju du. Aj! Yeah. Aj! Vad är det du? Vad är det du? Ja, ja. 222,3. Nej, varför vänder du på den? Ja, det här blir bra. Vi får flytta ut sågen. Ja, men det... Jag har en vlogg att sköta. Vad är det du? Vad ska jag göra? Väldigt. Nej, du drog ut sladden, hallå. Nu är det bara kvar att skära pappen där och det håller han på med nu. Sen är vi färdiga här för idag så vi ska gå in och äta. Nu börjar det och bli lite mörkt och lite kallt. Mamma står här och gör plommonsylt nu. Det tar lite tid men det blir nog bra när det är klart. Nu ska vi inte göra något mer ikväll, det är ganska sent, vi ska äta mat, vi ska titta på TV, vi ska inte göra något mer, så jag säger hejdå här. Vi ses!